sitt förslag på föredragningslistan. Punkt 18 och 19, debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 6 av Jan Eriksson, Moderaterna, om Transportstyrelsens besked om husbilsskatt. Ordet går först till infrastrukturministern. Varsågod. Herr talman, Jan Eriksson har frågat mig om Transportstyrelsens vilseledande besked i frågan om beskattning av husbilar. Jag har tidigare svarat på en skriftlig fråga av Jan Eriksson om beskattning av husbilar och jag vill återigen göra klart att alltså inte skedde några ändringar i reglerna för fordonsbeskattning den 1 september 2019. Däremot påverkas fordonsbeskattningen för vissa husbilar av övergången till en ny testmetod för avgasutsläpp enligt gemensamma EU-regler VLTP. Transportstyrelsens uppgift är att tillämpa gällande regelverk. Det är mycket olyckligt att Transportstyrelsen under kort tid gått ut med motstridiga uppgifter gällande konsekvenser av de nya EU-reglerna. Och som jag tidigare framhållit i svaret på den skriftliga frågan så förutsätter jag att myndigheten ser över sina rutiner för att säkerställa att detta inte upprepas. Tack. Ordet går till interpellanten Jan Eriksson, Moderaterna. Även Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna, har anslutit sig till debatten. Jan Eriksson. Tack herr talman och tack statsrådet. Jag är tyvärr inte nöjd med statsrådets svar dock. Min fråga var ju på vilket sätt ministern avser att hålla tillverkare, återförsäljare och kunder skadelösa för de vilseledande besked som Transportstyrelsen lämnade i frågan om beskattning av husbilar. Och denna fråga besvaras ju inte överhuvudtaget. Herr talman, låt oss ta det från början. I våras var det stor uppståndelse kring Transportstyrelsens hot om nya beskattningsregler för nya husbilar. Branschen var orolig och många husbilsköpare avvaktade. Så kom ett glädjande besked i slutet av juli. Transportstyrelsens verksamhetsansvarig gick ut med ett tydligt offentligt besked i en debattartikel i Göteborgs-Posten. När den nya lagstiftningen trädde i kraft den 1 september förändras inte uttaget av fordonsskatt för husbilar, skrev hon. Tydligare kan det knappast bli. Branschen pustade ut och försäljningen av nästa års modell av husbilar för leverans till våren rullade på. En månad senare, den 23 augusti, gjorde så Transportstyrelsen helt om. Bara en vecka innan den nya beräkningsmodellen VLTP skulle träda i kraft. Från och med den 1 september 2019 ska vissa husbilar vara testade med en ny testmetod för koldioxidutsläpp och bränsleförbrukning. Detta värde kommer att ligga till grund för beskattning. Beskedet omfattar enligt branschen 95% av de husbilar som saluförs på marknaden. Under den månad som gick kan många återförsäljare god tro beställa husbilar av 2020 års modell som inte kommer att gå att sälja. Tillverkarna kommer att få minska produktionen. De som köpt husbilar under sommaren för leverans till våren kommer att få en oväntad skattechock. Och många kommer dessutom att avstå från att byta upp sig till mer miljövänliga och säkrare husbilar. Frågan är vad som föranledde Transportstyrelsen att göra helt om i frågan. Var det deras eget beslut eller var det efter påtryckningar från regeringen? Herr talman, i sitt svar skriver statsrådet att Transportstyrelsens uppgift är att tillämpa gällande regelverk. Men EU-bestämmelserna gäller endast avgasmätningen, inte beskattningen. Om regeringen vill så kan man givetvis ge Transportstyrelsen direktiv att inte låta de nya avgasreglerna ligga till grund för beskattning. Faktum är att om hälften av alla spekulanter avstår från att köpa en ny husbil och istället importerar från utlandet så förlorar staten mer pengar än vad man vinner på den höjda skatten. Detta på grund av att man tappar stora momsintäkter. Det är sannolikt en vinst för statskassan att stoppa den nya beskattningen. Herr talman, igår träffade representanter för husbilsbranschen två statssekreterare i regeringskansliet för att diskutera saken. Statssekreterarnas besked var att de såg problemen men att det inte var möjligt att göra något åt saken, lite kortfattat. Min fråga till statsrådet är självklart varför det inte är möjligt. Är för övrigt samtliga fyra partier som står bakom statsbudgeten överens om att låta Transportstyrelsens besked om kraftig skattehöjning slå igenom? Eller är det bara de två regeringspartierna som står bakom detta? Herr talman, vid besök på husbils- och husvagnsmässan på Elmia så gav jag för några veckor sedan som medlare Moderaternas linje i frågan. Vi anser att Transportstyrelsens första besked självklart ska gälla. Uttaget av fordonsskatt för husbilar ska inte förändras till följd av det nya sättet att mäta avgaser.
Detta är en anständighetsfråga, att man som svensk medborgare ska kunna lita på tydligt, oreserverat offentligt besked från en ansvarig tjänsteman med svensk myndighet. Att statsrådet Eneroth så lättvindigt slår ifrån sig frågan tycker jag är anmärkningsvärt, för det devalverar förtroendet för svensk politik och svenska myndigheter. Herr talman, låt mig upprepa mina fyra frågor till statsrådet Eneroth. Har statsrådet och eller regeringen på något sätt påverkat Transportstyrelsen att ändra sitt första besked? Är samtliga fyra partier bakom budgetöverenskommelsen överens om att husbilar ska drabbas av kraftigt höjd skatt? Varför är det inte möjligt att låta Transportstyrelsens första besked gälla? Och vad avser statsrådet annars göra för att hålla de drabbade skadeslösa? Tack. Tack. Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna. Tack för det, herr talman. Det finns ju flera olika delar i den här frågan om skatten på husbilar. Det handlar om att den ansvariga myndigheten i Finansdepartementets svar är både icke-svar och hänvisande svar som blir vilseledande. Den ena hänvisar till den andra. Det är också så att Sverige sticker ut med att införa skatten mot vad man gör i länder omkring oss, och det påverkar ju oss precis som vi precis har hört. Och det handlar om turism, det handlar om branschen, och det handlar om tillväxt, och det handlar om husbilsägarna. Det är faktiskt anmärkningsvärt att Finansdepartementet och Transportstyrelsen om vartannat hänvisar till olika besked. Ansvaret på den ena och den andra har kommit att motstridiga uppgifter från en hel bransch som har försökt få svar under första halvåret av detta året. Hela våren gick åt för att försöka få kontakt och få ett svar från både Finansdepartementet och från Transportstyrelsen. När då husbilsbranschen skriver i Göteborgsposten nu i sommar, mitt under semestrarna, när det är som högkonjunktur. Själv skrev jag det också samtidigt i Sydsvenskan om läget, och det har varit mycket oklara besked och stora besked för de som både ska köpa och en hel bransch som ska hantera det. Och det gick ju inte att, det gick ju då inte att missförstå det som sades i Göteborgsposten från myndigheten. Det blir ingen skatt på husbilar, precis som Jan Eriksson har tagit upp. Och då förväntar man sig också att det är på det viset. Den 23 augusti kom det då sen det här motstridiga beskedet. Kontrabesked från Transportstyrelsens pressansvarig. Det beskedet lyder, ni ska betala skatt. Detta sker då en vecka innan den 1 september från den nya bestämmelsen ska träda i kraft. Då säger Transportstyrelsen, vi har gjort fel, och informationen blir då skattehöjning. Hur är det möjligt, kan man ju bara fråga sig. Den andra delen är det här husbilsskatts... här vad man får kalla den så, är ju det att varken Tyskland eller Norge väljer den svenska regeringens väg med stor skattehöjning på husbilar. Det gör ju att Sverige då ensamt står med den här införandet, och det stryper ju en gren inom både turismen och det egna landet, och konkurrensen snedvrids, och det är ju illa. Dessutom leder agerandet till att det kan bli grå import, parallellimport som också Jan Eriksson var inne på, från Europa. Och det gör ju då att då förlorar man både skatteintäkterna, och det blir ingen vinst på det hela, och vi får avsked och uppsägningar och mindre bransch här om folk väljer att köpa på annat sätt. Och det är inte försvarsbart att låta radikala oskäliga höjningar straffa ut en hel bransch av specifik fordonstyp. För 2 år sedan betalade en husbilsägare 5 000 kronor i skatt. Sen höjdes det till 14 000, och nu är vi uppe på en summa strax under 30 000 och däromkring. Och det är inte rimligt att schablonmässigt lägga en skatt på det viset på husbilar och likställa det uttaget ihop med tung lastbil. Det är inte en rättvisande bild av husbilarnas klimatpåverkan heller. En husbil körs i genomsnitt betydligt mindre per år än en tung lastbil. Och därför är det en orimlig skatt för husbilsägare, och det slår hårt mot svensk husbilsindustri. Husbilsbranschen omsätter 15 miljarder per år, och av dem kommer 74% från den inhemska turismen. Det finns 100 000 registrerade husbilar i Sverige. Cirka 5 000 personer arbetar inom branschen. Jag vill ansluta mig till de frågorna som Jan Eriksson har ställt och inväntar regeringens svar. Tack, herr talman. Tack, infrastrukturministern. Tack, herr talman. Tack både Jan och Eriksson och Ann-Charlotte Hammar. Jag tror att
I det första inlägget så hävdades det att jag på något sätt skulle ta lättvindigt på Transportstyrelsens felaktiga besked. Det gör jag definitivt inte. Man måste kunna lita på myndigheterna och att man i en debattartikel, vilket förvisso är ett ovanligt sätt att kommunicera myndighetsuppfattningar på, så gavs ett felaktigt besked. Och det kommer jag ta upp i en myndighetsdialog. Det är viktigt att man rättar till. Sådana misstag får inte ske. Och det skedde också en korrigering, både underhand men också offentligt sedan. Men jag är mer bekymrad över den lättvindighet som inte minst Jan Eriksson uppvisar när det gäller klimatfrågan och klimatkrisen. Jag ska citera. Tack vare ökad koldioxid blir jorden grönare, sa Jan Eriksson. Jag anser inte att det finns något forskningsstöd alls för att det pågår en klimatkris. Också citat Jan Eriksson. Företrädare för ett parti som nu går fram och inte bara kritiserar klimatbeskattningen på fordonsflottan utan föreslår en mångmiljardskattesänkning på bensinskatten. Jag vet inte om det är 6 miljarder eller 5 miljarder. Jag är lite nyfiken på att se om Jan Eriksson kan redovisa hur stor den skattesänkningen i så fall ska vara. Detta i ett läge när tusentals, miljontals ungdomar demonstrerar på världens gator av sin oro för klimatkrisen. När Greta Thunberg är kanske den mest kända svensken just nu. Där världens experter talar om förutsättningar att kunna fullfölja Parisavtalet. Där man ser orosrapporter över den förändring vi ser i klimatkrisen runt omkring i världen. Man kan välja sina frågor att fokusera på. Självklart ska myndighetskommunikation vara korrekt. Och det är viktigt. Det kommer vi understryka i myndighetsdialog. Det är viktigt i relation till branscher så att man vet rätt förutsättningar. Och att under några veckor i juli och augusti fanns en oklarhet i vilka besked som gäller, det är inte bra. Skulle någon vara skadad eller upplever skador på grund av detta, ja, då har man att vända sig till justitiekanslern. Det finns en ordning och struktur för detta i Sverige naturligtvis. Men utgångspunkten måste vara att du ska lita på besked från myndigheterna. Förekommer inte några påtryckningar eller någonting annat från regeringskansliet eller från regeringen så som det påstås i interpellationen. Men återigen, jag tycker det är oroväckande när företrädare för ändå ett av de stora oppositionspartierna så lättvindigt tar på den klimatkris vi har. Så uppenbart väljer andra ekonomiska prioriteringar när det gäller vilka insatser vi ska göra för att styra om transportsektorn till att bli hållbar. Och när det gäller budgeten och de budgetförslag vi har lagt fram på riksdagens bord så ligger de fast naturligtvis från de partier som står bakom och har presenterat budgetförslagen. Tack. Jan Eriksson, Moderaterna. Tack, herr talman. Ja, nu är det ju inte statsrådet som frågar ut ledamöter i interpellationsdebatterna eller kritiserar ledamöter, utan nu är det ju ledamöterna som ställer frågor till statsrådet. Och jag tycker kanske då inte att klimatfrågan rättfärdigar att myndigheter ger felaktiga uppgifter till medborgarna. Det är ju det som den här interpellationen handlar om. Den handlar inte om klimatdebatten, utan den handlar om vilket besked man har rätt att kunna lita på från en svensk myndighet. Och där har faktiskt Tomas Eneroth som ansvarig minister i uppgift att se till att myndigheterna faktiskt gör det jobbet som de ska. När Tomas Eneroth nämner myndighetsdialog som lösning på det här, ja, det kan ju möjligen vara en intern lösning mellan ministern och myndigheten, men det hjälper ju inte de människor som har drabbats av detta. Att gå till justitiekanslern för en av de stora husbilstillverkarna i Sverige som har varslat 25 personer på grund av den här olyckliga skattehöjningen på husbilar. Jag tror inte att justitiekanslern tar upp en sån fråga. Jag tror inte heller att alla de återförsäljare som jag har haft kontakt med som säger att nu kommer vi att sälja betydligt färre husbilar och det kommer att göra att vi måste varsla personal. Jag tror inte att det heller är en fråga för justitiekanslern. Alltså det stora problemet som vi har här, det är ju att man jämställer husbilar med andra tunga fordon, precis som Ann-Charlotte Hammar nämnde här. Husbil är en väldigt speciell typ av fordon. I Frankrike till exempel så anser man att det är ett hus på hjul, och vad jag förstår tar man inte ut någon fordonsskatt alls på husbilar i Frankrike. I Sverige har vi en helt annat synsätt. Här ska man då alltså betala uppemot 30, kanske 35 000 kronor om året i fordonsskatt för en husbil med de nya reglerna. Det är ju naturligtvis helt oskäligt.
oskäligt och helt orimligt. Och jag tycker tyvärr att statsrådet tar det här lite väl lättvindigt. Jag känner statsrådet Eneroth som en seriös politiker och erfaren politiker. Och jag har ju ändå lite svårt att tro att han innerst inne tycker att det här är rimligt. Vare sig skattenivån eller att en svensk myndighet offentligt i en tidning går ut och så kategoriskt och tydligt ger beskedet till svenska folket. Skriver, när den nya lagstiftningen träder i kraft den 1 september förändras inte uttaget av fordonsskatt för husbilar. Man skriver så i tidningen. Det är undertecknat av den verksamhetsansvarige vid myndigheten som ger detta klara och tydliga besked till branschen och till kunderna. Och en månad senare så gör man precis tvärtom och lurar människor. Jag tycker att det är helt oacceptabelt. Jag tycker att statsrådet borde ta det på mycket, mycket större allvar. Och inte bara hänvisa till en kommande myndighetsdialog utan faktiskt också ta tag i frågan och säga, precis som man har gjort i exempelvis Norge, vi skjuter på det här beslutet och sen så gör vi en ordentlig analys av hur husbilar rimligen bör beskattas. Det finns ju en annan konstig effekt också i detta, att riktigt stora och tunga husbilar, de beskattas på ett annat sätt. De beskattas alltså som tunga lastbilar. Det innebär att en riktigt stor, tung och exklusiv husbil kan ha en fordonsskatt som bara ligger på 4-5 000 om året. Medan de mindre husbilarna får 30 000 om året i fordonsskatt. Alltså det är ju helt orimligt. Och då borde man ju rimligen kunna göra en översyn av det här. Vad är det rimligt att beskatta en husbil? Och under tiden så fryser man det här beslutet hos Transportstyrelsen i enlighet med det besked som man faktiskt gav till människor i somras. Och det är den moderata linjen att vi ligger fast vid det vi har sagt. Vi ligger fast vid det som myndigheten har sagt och sen tittar vi på den här frågan i lugn och ro. Det hade varit ett rimligt sätt att hantera saken. Tack. Ann-Charlotte Hammar Jonsson, varsågod. Tack, herr talman. Ja, Transportstyrelsen ligger ju då under infrastrukturministerns område. Medan det här berör ju då andra områden också i regeringskansliet, såväl som finans och näring. Att människor väljer ju då att semestra i husbil, det gynnar både landsbygd och glesbygd. Det bidrar till handel, det bidrar till konsumtion på platser som behöver intäkter och behålla verksamhet och jobb. Det har inte minst nämnts i regeringsförklaringen. Genom sina inköp så använder ju då vårt avlånga land bidrar ju då till semestrarna med bil. Och det är livsmedelsbutiker, tankställen och lokala sevärdheter som kan fortleva. Försäljning av närproducerade hantverkprodukter och också, som också får en extra skjuts. Besöksnäringen är en av Sveriges mest och snabbaste växande näringar. Och de skapar möjligheter för tillväxt och de skapar möjlighet för sysselsättning och utveckling över hela landet. Och med tanke på vad infrastrukturministern nyss sa till Jörn Eriksson då i ett svar så kan man ju fundera på, är det då meningen att den här delen av vårt näringsliv där vi då semestrar och gör avtryck när vi rör oss ska tas bort från Sverige och vi ska sluta ha besöksnäring med tanke på den diskussion som förs? Eller är det så att man orimligt i Sverige tar beslut som i det stora hela inte är påverkan på det viset? Jag tycker att det här blir anmärkningsvärt diskussion som inte leder framåt för hur Sverige ska ta sig framåt i världen. Regeringen har ju slagit fast att Sverige ska ha attraktionskraft och besöksnationen då är en viktig fråga. Konstaterar det på sin hemsida, fler turister och längre vistelse ger besöksnäringen stora affärsmöjligheter inom dessa branscher. Så näringsministern, ska vi ha besöksnäring? Ska vi röra oss med infrastruktur? Ska man kunna röra sig som svensk i landet med Transportstyrelsen som ger rätt besked och inte att man kan göra som i Norge? Det vill jag ha svar på. Tack, talman. Tack, infrastrukturministern. Tack, herr talman. Jag ska säga att jag blir ändå förvånad över det senaste inlägget från Ann-Charlotte Hammar Jonsson. Vi har en kraftig ökning av besöksnäringen i Sverige under senare år. Vi har rekord när det gäller campingturism. Den här regeringen har sett till att besöksnäringen har stärkts ordentligt. Om det sedan dessutom är så att svenskar väljer att semestra mer hemma, turister kommer hit beroende på både vår fantastiska natur, vår möjlighet att kunna erbjuda bra besöksmål, eller om det är valutakurser eller annat, låt oss bara konstatera att besöksnäringen utvecklas positivt.
Att tro att det är någonting som radikalt skulle förändras för att man från en myndighets sida i en debattartikel i Göteborgs-Posten ger ett felaktigt besked tror jag med förlov sagt är att dra lite stora växlar på en fråga. Det är naturligtvis inte acceptabelt att en myndighet ger felaktiga besked. Vi måste kunna lita på myndigheter. Det måste kunna korrigeras och det gjordes efter ett antal veckor. Det är någonting som jag som statsråd ser allvarligt på. Det är därför vi också tar upp till en myndighetsdialog. Några andra indirekta styrmöjligheter är ju faktiskt begränsade möjligheter att göra. Då kallas det ministerstyr och då får jag i så fall prata med ledamöterna i konstitutionsutskottet och det vill jag helst undvika. Så därför är det viktigt att man i myndighetsdialog och på annat sätt klargör att det måste vara rätt information från myndigheten. Däremot så är ju det som klämmer från Moderaternas sida här, det är ju inte beskedsfrågan enbart utan det är ju skattefrågan. Det är klart att Moderaterna i sin budget kommer att ha helt andra prioriteringar. Sänka skatterna på det som är klimatpolitik. Det kunde vi se i den moderat, kristdemokratiska och sverigedemokratiska budgetförslag som ni röstade igenom för knappt ett år sedan. Där det var kraftiga besparingar på klimatpolitiken. Och när ni nu offentligt har uttalat att ni inte avser att höja koldioxidskatter utan tvärtom sänka skatter på det som är miljöstörande så är det också en tydlig signal på vilket allvar Moderaterna tar på klimatfrågan. Jag är bekymrad över detta. Jag är bekymrad över när ledamöter i Sveriges riksdag säger att det inte finns någon klimatkris eller att ökad koldioxid blir jorden grönare i ett läge när miljontals ungdomar världen över är oroade och engagerade. När världens forskningsexperter säger att vi måste agera här och nu. I Sverige så har vi haft en bred samsyn kring detta under en längre tid med klimatlag, med klimatberedning. Men den nya vågen av populism som jag kan se inom Moderaterna gör mig oroad. I grundfrågan så är det självklart. Du ska kunna lita på myndighetens besked. Sker det misstag, vilket det gör i det här fallet, när man har gett ett felaktigt besked i en debattartikel, då ska det korrigeras så snart som möjligt. Men jag vill ju också ställa frågan till Jan Eriksson om han har någon bild av hur många fordon som såldes under de 4 veckor då det fanns en ovisshet om vilken beskattning som fanns för husbilsbranschen. Och som sagt, drabbas man av skador så har vi en ordning i Sverige som innebär att man kan vända sig till justitiekanslern. Så grundfrågan, myndighetsbeskeden ska man kunna lita på. Det ska korrigeras om det blir felaktigheter. En besked i en debattartikel i Göteborgs-Posten ska naturligtvis vara korrekt, det var det inte. Men jag tror att det är någonting som förändrar förutsättningarna för till exempel hela den svenska besöksnäringsutveckling. Det är inte, med förlov sagt, en seriös argumentation. Och återigen, tycker att ändå svaret skyldig från att Jan Eriksson blir svaret skyldig när det gäller klimatfrågan. Är det så att Moderaterna inte ser den klimatkris vi har framför oss? Förstår de besked som kommer från världens experter? Hör de ungdomar som demonstrerar ute på världens gator? Blundar för det som just nu pågår? Då är jag oroad för att jag trodde ändå att Moderaterna var ett stort oppositionsparti som ändå var beredd att ta ansvar också för framtidens stora frågor. Tack. Slutanförande Jan Eriksson. Tack herr talman. Ja, statsrådet fortsätter att försöka att leda in det här på en helt annan fråga än vad det handlar om. Det här handlar inte om, det här är inte en klimatdebatt. Vi debatterar skatten på husbilar och det är en helt annan sak. Men jag kan konstatera att Moderaterna i sin budget satsade lika mycket pengar som Socialdemokraterna gjorde bara något år tidigare. Och detta kallar då ministern för en katastrofal slakt. Det är ganska intressant. Jag tror för övrigt inte att höjd skatt på husbilar löser jordens klimatproblem. Vi har fått uppgifter från husbilsbranschen att hittills i år så har alltså försäljning av husbilar minskat med 50%. Det är ganska dramatiskt. Vi ser att ett av de stora tillverkarna har varslat 25 personer och vi vet att ett antal återförsäljare kommer att göra detsamma. Vi talar som sagt väldigt mycket om turism, vi talar om gröna näringar, vi talar om att vi ska semestra på hemmaplan istället för att flyga till Thailand. Och samtidigt så straffbeskattar vi då en av de här grenarna, det vill säga husbilsägande. Det går inte riktigt ihop om man tar klimatfrågan på allvar.
Men jag kan ju konstatera då att samtliga fyra partier enligt januariöverenskommelsen står bakom det här beskedet från Transportstyrelsen och därmed alla fyra är medansvariga till att man inte kan lita på en svensk myndighet utan att det här beskedet då står fast trots att myndigheten har gett ett annat besked. Jag tycker det är ganska allvarligt. Och jag upprepar den moderata linjen. Vi tycker att det första beskedet från Transportstyrelsen ska ligga fast. Man måste kunna lita på en myndighet. Och sen så att man i lugn och ro utreder den långsiktiga beskattningen av husbilen med tanke på husbilens särart och det är inte ett transportmedel i första hand utan det är alltså ett fritidsboende på hjul. Att ministern inte skulle ha någon möjlighet att ge instruktioner till en myndighet hur man ska hantera en sån här komplicerad fråga, det stämmer ju såklart inte. Det är klart att man kan göra om man vill göra det. Man kan till och med lyfta frågan i riksdagen om man vill. Så att det är klart det går att lösa. Och jag hoppas för att ministern tar det här på allvar. Tack. Tack. Slutanförande, infrastrukturministern. Tack herr talman, tack Jan Eriksson. Jag förstår att Jan Eriksson undviker klimatdebatten och inte vill ha den här, även om allvarligt talat frågor om koldioxidbeskattning och beskattning av fordonsflottan är numera en klimatfråga. Transportsektorn är den som står för störst del av utsläppen. Klimatpolitiska rådet pekar ut att den största utmaningen vi har är att kunna nå 70%-målet för transportsektorn. Vi har kommit en bra bit på väg, vi är ungefär halvvägs, men det återstår väldigt mycket. Jag kommer själv från fordonsindustrin, det är där jag har min bakgrund. Jag känner väl till både husbilsbranschen och hela fordonsindustrins stora utmaningar när det gäller omställningsarbetet. Där finns ett starkt engagemang, där finns en vilja att också ställa om och hitta nya drivlinor att klara klimatutmaningen. Man blir inte behjälpt i det arbetet om det är så att man tror att frånvaron av styrsignaler är det bästa möjligheten. Vi satsar på forskning, utveckling och innovation. Det är det bästa sättet att faktiskt klara och ställa om och visa omvärlden att det går att ställa om. Och jag är återigen bekymrad över att Moderaterna nu under senare år väljer att nedprioritera klimatpolitiken i ett läge där man från samtliga Sveriges partier borde ha en helt annan prioritering. Sverige ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Vi skulle kunna göra så otroligt mycket mer. Det skulle i sin tur kunna leda till att vi både sprider hopp i omgivningen men dessutom faktiskt se till att skapa näringspolitiska förutsättningar för inte minst svensk fordonsindustri på exportvärldens olika marknader. I grundfrågan, det är olyckligt att en myndighet i en debattartikel ger ett felaktigt besked. Sånt måste korrigeras. Men det är också olyckligt om man tror att ett felaktigt besked i en debattartikel som korrigeras några veckor senare skulle få helt oöverstigliga konsekvenser för svensk besöksnäring. Naturligtvis kommer jag som statsråd att agera i dialog med Transportstyrelsen för att man inte ska upprepa misstag och ge felaktiga besked. Men återigen, klimatfrågan är någonting som vi ändå måste ta på allvar. Och jag tycker det framgår i den här debatten att Moderaterna inte längre gör det. Tack. Därmed var debatten med anledning av interpellation nummer 6 av Jan Eriksson, Moderaterna, om Transportstyrelsens besked om husbilsskatt avslutad.